utan att bryta den. Och så ramlar, ramlade Arvid Lundberg. Det gör att Borgman kommer igenom och skottet i mål! Man kommer att ringa på det här. Jan Morsak. Är han matchvinnare eller använder han skridskon på ett felaktigt sätt? Svaret får vi i Skandinavien. Ja, det återstår att se. Först och främst är det jättebra vändning av Andreas Borgman som tar pucken framåt. Lite olyckligt för Växjö att Arvid Lundberg. Och här är det ju frågan. Här är det ju frågan om det är sparkrörelse eller inte. Det är det man tittar nu från domarhåll. Lundberg ramlade och det gav Borgman det här skottläget. Ja du, det där är... vad säger du, Niklas? Ja, det är någon... Rubriken jublar i Skandinavien. Ja, det är klart att det är det. Det är gjort ett mål och så ska domaren avgöra om det är en... Om det är tillåtet mål eller inte. Han ser att pucken kommer mot skridskon, han vrider på skridskon. Och spontant så tror jag att det är ett mål. Okej, spontant mål säger du. Roger Rönnberg sitter på den minen. Ja. Han vet att det är den första matchen i årets slutspel som har gått till förlängning. Är han en vinnare eller går matchen vidare? Det är en tokladdad stämning i Skandinavien. Lyssna! Borsak, domarna, publiken, förlängning. Jag tror att de håller med dig. Håll Nordlöv. Ja. Då vill vi höra om det är mål, för då brister taket. Frölunda har vunnit. Jan Morsak är matchvinnare. Avenyn kommer ta 10 000 till en fest. För Frölunda har vunnit den första publikmatchen i slutspel sen 2019. Den 100:e hemmamatchen i slutspel för Frölunda på 2000-talet slutar med lycka. 4-3. Ja, vilken match det blev. Växjö är inte ens på banan de första 40 minuterna. Har en massa med kraft kvar inför tredje perioden. Då man börjar spela ordentligt och sen är det en jättespännande förlängning. Frölunda driver förlängningen, vinner skotten tydligt och så vidare. Men Växjö absolut inte ofarliga. Så att, vilken häftig hockeymatch vi fick se. Kunna gå precis åt vilket håll som helst.